Med wire som gjorde 1-0 som gjorde så här. Det har jag inte. Jag vill ju inte ha några åsikter, men jag bara säger det i fel tillfälle. Tack så mycket. Tack. Ja. Men den mannen som du pratade med, han är liksom, han är en av ledarna. Ja, typ. Han sa det. Han sa det att han är lite, hur sa han att han var prästrådgivare, ja? Råd, så det finns en biskop, han är den som leder församlingen och sen har han två rådgivare. Ja. Så ja, så han är en av dem. Men, ah. Ja. Ditt namn var... When? Waymond. Yes, precis. Var är det här? På, alltså, var är det? Det här är ju utfolkskrona. Okej. Okay. Kona. Det är fint. Mm. Är det liksom en hijab eller? Nej, det är det inte. Det är en... Det är inte samma syfte? Jag vet faktiskt inte riktigt ärligt talat vad är hijabs syfte. Jag tror det är bara att liksom... Hålla in håret. Så ja, det är, på det viset är det ju liknande syfte såklart. Men det är ju inte arabiskt. Från den här regionen. Okej. Ja, men ni får jättegärna ta det finns chips och... Tack. Mm. Agusti, would you like to have some chips? Drink? Drink, you can take it. If it's okay. Okay. Tycker jag att du griper på lite? Nej, jag är mamma gärd. Mamma gärd. Mamma Fika? Va? Hur tog jag ut? Du kommer ta en drink. Kan du ta en drink? Dricka lite. Lägg på Teramas brevkärg. Zoom gärna redan. Vi kanske inte så sakta och kajra. Hon älskar att det är så stor på sig. Jo, vad? Det var ettan killar ju. Ja, man strackar upp. Nu är det ändå 26. Ska ni gå eller? Men i varje fall, men Daniel, jag har kommit hit med en trivent till dig i varje fall. Och jag är ju urfolkskonna. Och det finns mitt visitkort står här. Okej, okay. Ja. Och vi vill ha ett väldigt nära samarbete med mormonerna. Jaha. Hej. Hej. Vi behöver det verkligen. För det handlar om att etablera urfolksby i Jordbro. Mm-hmm. Och... den där kyrkan där står ju också på ett gammalt urfolksborg. Västerhaninge kyrkan. Ja, just det. Eller hur? Det har gjort en massa arkeologiska utgrävningar i samband med. Så vi hoppas väldigt mycket att vi kan samarbeta. Och vi har, här är present. Det är faktiskt mycket. Det är ett värdepapper på urfolkspengar som heter World Indigenous Runes. Okej. Okay. Och... det ska du helst då fram bringa vidare till Dale Reynolds som är av hela världssamfundet.
Ja, just det, han är. Ja. Och det är otroligt viktigt att vi samarbetar för att stoppa hela världsundergången och urfolksordningen, kärleksordningen, så det kan växa fram. Och ni har ju också samma syfte. Men av någon anledning så finns det inte ett enda urfolkstempel i hela Sverige. Nej. Och det tänker jag bygga upp. Okej. I samarbete med er. Men det börjar med att vi börjar konvertera urfolkspengar. Och, det, okay. Och vi har på den här webbsidan loveorder.info, vi har hela rättsliga förfarandet med stadgar för vår urfolksting och för urfolksbank som vi har och så. Okay. Så det är väldigt rejäl stor grej. Just det. Och jag var väldigt tacksam att de där killarna kom förbi idag och uppmuntrade mig att sätta igång med det här viktiga jobbet. Ja. Så de var så söta och härliga och du var med. Och tusen tack att vi fick komma och träffa er. Jätteroligt att ni kom förbi. Ja. Och vi hoppas att vi kan, som sagt, etablera ett riktigt stort samarbete. Ifall de börjar konvertera våra pengar så kan vi ju göra mer än det här vi har skapat här. Just det. Som vi har, och det är stora belopp. Okay. För urfolk har rätt att skapa riktiga pengar. Det är ju vi som har största rätten. Urfolket. Vilket är urfolket? Ja, det finns ju olika på olika platser. Mm. Eller hur? Okay. Men det är liksom ursprungs... De som har varit här, som bott här under... Definitionen är i 9 generationer, indianerna brukar säga. Okay. Men det är inte en hel del längre. Ja. Ja, vad spännande. Tack så jättemycket själv. Ni kan ju ringa mig och vi kan bestämma ett möte senare och diskutera det vidare. Jättebra. Tack. Toppen. Tack själv. Och lycka till med det här fina, ja, tack så fantastiska mycket. Platsen. Hej då. Tack, hej då. Nu minns jag inte vad det heter. Han heter Claes. Claes, förlåt. Claes. Ja. Hälsa Claes. Tack, hej. Tack. Ejon, vi ska titta. Där är vi. Kom. Det blir väl Palik, ja? Palik? Alex, du är väldigt fin. Nej, jag ska ju springa sen. Du passar. Alltså, du kan det fina packen, ja? Stopp. Ja, ja. Stopp, Mia. Ja, men må gudarna vara med oss.